Biografi utar ett parti, glödlampor väljer man slumpvis 500 lampor och undersöker deras brändtid. Så 500, så vi tror att den här är 500 då. Därför det står här. Så jag behöver inte addera den. Men det här är klassen, så vi tar i mitten där, så det måste vara 900 där. 1100 där. 1300. 1500. Det är 200 emellan. Så. Och så måste man ha här. F multiplicerar med x. Vi antar att det här är x, alltså 900, 1100, 1000. Och så här är vår antal, frekvens. Och då multiplicerar vi allting den här. Så 9 gånger 2 är 18 meter nollor. 125 multiplicerar med 11. 125 multiplicerar med 11. 1, 3, 7, 5. 1, 3, 7, 5 med 2 nollor. 330, 13 multiplicerar med 330, så har vi 4290. Med 2 nollor också, därför det är 1300. Och sen 15 gånger 25. 15 multiplicerar med 25, 375. Med 2 nollor också. Om vi adderar den som vi får där, som medelvärde, ja, ni ser inte det. Jag skriver senare, men jag tror att ni ser medelvärde. Är lika med den som vi får där. Så 1800, 18 000. Adderar med 1 375 000. Nej, vad blir det? 137. 7500. Förlåt. Addera med 429 000. Addera med 37 500. Så fick jag 6622. Tusen. Så har jag 622 000. Dividerade, hur många är det? Det är 500. Så jag dividerar det nu med 500. Så får jag 1244. 1244, vad blir det? Timmar. Timmar. Per styck. Det medelvärde.